ångerlistan? Doktorn, hur gick det? Operationen gick bra. Men jag var tvungen att göra en vasektomi. Och vad betyder vasektomi? Han blir aldrig far med. Kör på den gamla gasen. Tjena. Och hur mår du? Ja, utefter omständigheterna så mår jag ändå rätt så bra. Jag kommer igen rätt bra. Doktorn berättade för mig att de var tvungna att göra en vasektomi. Nej. Men doktorn har inte sagt någonting till mig. Ja, det är lite känsligt så. Kommer jag att dö? Du kommer aldrig få barn igen. Nej, nej. Men det är ingen praktisk fråga som berör mig just i mitt fall. Okej. Okay. Du sitter i en gammal vin då. Ja, jag måste ha lite smärtstillande. Ärret kliar så. Nej, jag tror det. Fan, ska vi göra det? Ska inte gå ut istället? Ut? Hur egentligen hände allt? Jag vet. Jag tycker du ska... Det var jag såg, det när han ser vad... Minnet. En handsbeklädd hand tryckte in en kniv i mig. Men jag minns inte riktigt vem det var. Jag tror minnet kommer komma tillbaks. Ja, vi kan gå ut. Var det någon du kände eller vad fan var det? Jag minns, jag tror jag kände igen personen i fråga. Men det kommer nog tillbaks minnet. Du har rätt. En promenad kommer att göra mig bra. Ja, du säger garv redan. Ja, fan, ska vi sticka ut då? Men det kan inte fan gå och klämma i bandagen. Nej, doktorn sa att jag fick ta av det klockan 3. Det är om 5 minuter. Okej, okay. Väntar vi 5 minuter och sen sticker vi ut på stan. Okej, okay, då går du ut och tar på det så kommer jag efter. Vi börjar linda det här lite. Ja.
känner minnet tillbaka. Minnet, jag känner. Nu vet jag äntligen vem som... När jag slog i skallen där, då jag fick en smäll i huvudet, va? Minnet har kommit tillbaka. Jag vet äntligen vem som högg mig i magen. Så här var det. Det ringde på dörren. Och jag öppnade. Då kände jag igen en tjej kom in där. Vet du vem det var? Eva! Eva? Det är en tjej som jag känner. Hon friade till mig en gång i tiden. Och jag liksom bara, jag var liksom helt glatt bara så sa jag, tjena Pia, eller säger Pia, Eva. Och vad heter det? Jag har väl sagt det, just det tar tid. Ja, vad heter det? Ja. Det här är allvarliga grejer. Jag kände igen henne och jag liksom väntade inget ont av henne. Men jag såg någonting i hennes ögon. Det var, jag vet inte. Det låter otroligt. Och då tittade jag ner. Det enda så, det var alltså kall metall som blixtrat till och högg mig i magen. Sen följde jag ihop. Och sen det sista, när jag vaknade upp. Hur ska vi få tag på den här Eva då? Jag vet inte, vi får fråga folk alltså. Vi får fråga folk om hon har sett henne. Ja, det låter alltså som en dålig metod, men det enda vi kan göra.